Det var ju faktiskt ganska gott. Men jag kommer nog inte vilja dricka dem. Typ. Någonsin igen. Nej! Nej! Stanna! Oh, hej och ho! Yo, what up och välkommen till en ny video. Idag ska vi äta, tänkte jag säga. Dricka Capri Sun. 2 liter är det. Och jag tänkte, det är jättefint väder. Varför inte göra den här ute? Ta vara på det fina vädret, kan jag få lite färg samtidigt. Ja, så jag tänker ju så här att vi bara kör igång istället. Det är 2 liter här i. Och jag känner hur, det kan väl inte vara så jävla jobbigt. Eller? Eller vad tycker ni? Det borde ändå vara ganska lätt. Så det är väl en del, tror jag. Eller någonting. Ja, det var en jävla massa, det här kommer inte bli gott. Så nej, min plan är ju bara att dricka upp det här. Och se om vi kan klara av att dricka det. Så ni får jättegärna typ så här. Ja, jag vet inte. Gilla videon. Lämna en kommentar ifall ni tycker de här är goda. Det var jättelänge sedan jag har drack de här faktiskt. Så vi kör väl helt enkelt igång. Och så får ni gilla klippet. Dela de här. Som man som precis sa. Det var ju faktiskt ganska gott. Men jag kommer nog inte vilja dricka dem. Typ. Någonsin igen. Nej! Nej! Stanna. Här är min papperskorg här nu. Så jag vet inte. Har ni fint värde där ni stack? Jag gjorde hål i den på andra sidan. Det var ju inte smart. Ja, det här var ju gott. Eller vad säger ni? Jag vet inte om jag sa det, men har ni druckit dem eller? För att så som jag sitter nu, jag tror inte det är jättebra att sitta så här och dricka så här många. Jag kan inte påstå att jag är särskilt törstig längre. Det har ju släppt ganska hårt faktiskt, måste jag säga. Åh, herregud. Den vill ju inte i. Kan vara för att hålla på att köra igenom på andra sidan. Hur många har jag druckit? Fan, jag har bara druckit 4. 4? Jag är ju skitmätt. Herregud. Det här, den tog plats. Så på magen, i magen så. Ja. En god challenge i alla fall. Det var en spindel där. Nej, nu är det inte gott längre. Hur många är vi inne nu? 4, 5. Kan inte stämma. Åh. Åh, det här var nog bra att sitta så här. Åh. Herregud. Det var inte gott. Längre. 4. Jag har kommit halvvägs då.
Va? Nej, det här gillar vi inte. Kom en hund. Trevligt. Hej. Fan. Var kom den hunden ifrån? What the fuck? Oh, ja. Sjukt. Mm. Jag vill inte ha mer. Men loss. Uff. Jag har druckit över en liter i alla fall. Om det stämmer. Jag kommer aldrig vilja dricka de här igen. Uff. Fy fan. Det var inte gott. Det känns som magen ska explodera. Jag kommer inte få i mig de två. Det är helt omöjligt. Jag kommer få i mig dem så är det spöa direkt sen. Och det har vi gett upp på den här kanalen, känner jag. No more puking. Vi har växt upp lite. Eller någonting. Kanske. Nej, det gick inte. Det gick inte. Helt omöjligt. Nej, det är inte omöjligt. Men jag vill inte spö. Uff. Åh, oh, herregud. Nej. Jag skiter i de två. Jag vill gärna behålla det i magen, känner jag. Fy fan vad illa jag mår. Åh, oh, herregud. Uff. Nej. Nej, vet du vad? Vi skiter i det, va? Vill ni ha eller? Jag vill inte ha någon längre. Fan, det smakar skit nu. Nu tänker jag. Jag tror faktiskt att jag tänker typ dö i solen eller någonting nu. Så, nej. Ni får ha det skitbra tills nästa video. Så gör vi aldrig om detta. Någonsin igen. Peace out. Yo, what up och välkommen till en ny video. Först vill jag... Fan också, vänta lite.